Nästa fredag blir det alltså stor direktsänd final i Sikta mot stjärnorna. Den spännande sluttävlingen sträcker sig över stora delar av kvällen då. Ja, stjärnregnet det börjar 9 och håller på fram till 11:15 med avbrott för de sena nyheterna och sporten. Det här gör att Åkesson nästa fredag får ta igen sig något för att vara tillbaka fredagen därpå igen. Men först ska vi förstås se vad kvällens program innehåller. Sven Wollter, Annelie Alanko och Siv Wennberg ger svar på frågan: har finkulturen någon framtid? På scenen Carola. Ulf Larsson talar ut om komikerlivets baksidor. Och Sveriges främsta skvallerjournalister Sten Hedman, Monica Bonde och Hans Shimoda berättar vad de får allt ifrån. Allt detta i kvällens upplaga av Åkesson. Tack så mycket! Tack snälla publik och god afton, kära tittare där hemma. Programmet ikväll har två centrala hörnstenar, nämligen finkultur och skvallerjournalistik. Ni är alla naturligtvis mycket, mycket välkomna att följa med. Snart så kommer Carola att stå på vår scen och ni kommer få träffa kung Carl Gustavs kusin lite senare i programmet. Men först av allt så ska ni få träffa en man som blivit utsedd till Sveriges sexigaste 2 år i rad faktiskt. Han funderade på att välja sjömansyrket men blev istället skådespelare. Han vill inte framstå som någon kultursnobb. Han är motståndare till EU. Han är en trogen kommunist och dessutom har han ett förflutet som spetsa öronen. Scout, gjorde faktiskt sant. Välkommen in, Sven Wollter. Varsågod. Jag tänkte börja med att läsa lite här. Är det okej? Okay? Helt okej. Okay. Ja. Från Sven Wollters bok. Som scout skämdes han aldrig. Var aldrig rädd. Han kände sig helt enkelt ganska lyckad. Inlämnad i ett sammanhang där klassförhållandena inte syntes. Där det fanns laganda och där han till och med fick lov att vara duktig. Trots att han började sin scoutbana rätt sent klarade han prov efter prov. Minst lika bra som någon annan. Han avancerade till första klassens scout. Han valdes till patrullledare och krönte när han var 15 år sin karriär med att i idel tävlan med 51 scoutkårer från hela Göteborg leda patrullen Mården till slutsegen i kampen om stenyxan. Det var så långt från helvetet i läroverket som man kunde komma. Är det alltså scout, Sven Wollter, hur gick det till? Hur blev du scout? Detta är 1944-45. Ja, något sånt där. Då fanns det inte så många alternativ för en 10-11-årig grabb. Då var det inte tv och datorer och cyberspace och grejer som gällde, utan man kunde bli fotbollsspelare och sådär. Om man hade bra våldsinne, det här inte jag. Och så kunde man bli scout. Men förklara för mig då. Om man var i Göteborg som jag var. För mig och många andra. Alltså radikale vänster, Sven och blåa, reaktionära blåskjortor. Man föds inte till radikal, vet du. Man är inte det med en gång. Nej, men är det inte konstigt? Är det inte konstigt någonstans? Ja, jag vet egentligen inte. För mig var nog scouterna som är det där. Du läser väldigt bra förresten. Det kollektiva, det gemensamma, det där att stå för varandra, jämlikheten. Men jag tror att jag hade lite tur så kom jag ett gäng scouter där den här religiösa överbyggnaden och det här för kung och fosterland var väldigt underordnade grejer. Utan det var naturen, klara sig, ha skoj, lägren, det var mycket sådär att klara sig ibland på natten och sådär, vet du, nattmarscher och sånt. Jag blev en människa som kunde klara grejer själv. Det var viktigt för mig. Har du haft stor nytta utav det? Ja, det har jag nog, kan jag nog tänka sig. Jag är inte handfallen när jag är ute i naturen eller när det händer något sånt där. Jag är rätt så duktig på att fixa grejer. Måste vi kolla. Vill du ha blått eller vitt? Jag tror att jag tar det blåa. Ja. Bara för att reta Carl Bildt. Vad ska vi ta? En...
En polstek. En polstek. Då förstår du om du kommer ihåg. Du har ju själv varit scout. Då låtsas man att det här är en sjö. Och där står en prinsessa. Och så kommer den stora fula ormen, va. Och sen tar den prinsessan och försöker dra ner henne i sjön. Utan att lyckas så har du här en polstek. Yeah. Och sen, du ska få göra en till. Jag måste bara säga, för att du säger att jag har varit scout. Jag har varit scout, men... Vill du göra det själv? Nej, jag kan bara råbansknop. Och råbansknopen blir en kärlek. Kan inte få göra min favoritknop? Kan du göra häng? Ja, det är den som är min favoritknop. Så nu ska vi se. Hängknopen heter denna. Den kan man använda. På vem? Det kan vi snacka om sen, va? Det ska egentligen vara 7 såna här slag runt, va? Men nu blir det så här, va? Nu är det bara till föra fram delinkventen. Oh! Nej. Skulle du, Sven, rekommendera dagens ungdom att komma i scouterna? Jag kan inte svara på det. Jag skulle vilja säga, det beror nog på vad det är för gäng, alltså. Man måste pröva sig fram. Och jag vet inte riktigt hur det fungerar när det var så länge sedan. Men att försöka närma sig en rörelse eller ett gäng som just går ut i naturen. Jag återkommer till det. Det tycker jag nog är väldigt bra. Att komma ut ur stan, att andas och sådär. Finns det för lite scoutanda? Ja, scoutanda är ju någonting som då ansågs töntigt då så småningom. Och vad är scoutanda egentligen? Det handlar om ärlighet, hederlighet, stå för grejer som man gjorde. Att vara redo var ju löjligt. Gebb och sånt där, va? Ja. Så här skulle den vara, va? Scouthälsningen. Du har aldrig, så här, du skriver ju oerhört så här levande om det i boken. Du har aldrig skämts för det lite på något sätt? Nej, det har jag inte gjort. Det har jag aldrig gjort. Därför att vara redo kan jag också säga att vara beredd. Mm. Och det är ju, gäller ju att vara redo att ställa upp för någon annan kamrat. Va? Detta kan också användas i reaktionärt syfte. Det kan också bli Hitlerjugend, naturligtvis. Det finns inga garantier för sånt, va? Utan det handlar ju om vad man själv gör till. För att vara redo. Vi är just för närvarande redo för 2 gäster som ska fylla på soffan. Det handlar om en primadonna och en äkta prima ballerina. Välkomna in, säger vi till Siv Wennberg och Anneli Alhanko. Välkommen sitt. Hej. Träng ner i den gula soffan. Jag tänkte att vi skulle prata ett ögonblick här om film. Här ska jag sitta vid dig. Ja, bredvid Sven. Riktig karl. Vi är Sveriges 60-gaste karl, var det så? 2 år i rad till och med. Jag tänkte att vi skulle prata lite om finkultur här. Att inte jag vad är finkultur? Ja, vad är det? Alltså, nämn inte ord. Vänta, låt Anneli svara. Det är fruktansvärt. Ordet finkultur existerar liksom ingen annanstans i världen än i Sverige. Och det kom till slutet på 60-talet när man skulle politisera kulturen i Sverige. Och då skulle det vara den här sortens kultur. Ful. Tittar du på mig? Ja, titta lite på dig för du var lite delaktig i det hela. Och, då är det fel underrättare faktiskt. Är det sant? Ja. Ja men det var ju jag var emot operabygget som tog... Precis. Men det är inte samma sak, vet du. Nej. Emot operabygget i Göteborg. Det hade inte att göra med att det var finkultur utan att det var en orättvisa. Mm. Och det är en helt annan sak. Men båda sorterna behövs. Om vi tycker att finkultur är ett fel ord, vilket du tycker. Ja. Men om jag ändå vill använda ordet finkultur eftersom så få människor i Sverige nyttjar ballett, nyttjar opera, nyttjar teater. Kan detta bli en folkkultur? Men det stämmer inte heller riktigt. Därför att på operan så kan vi inte ta in mera folk än 1200. Och vi har nästan alltid utsålda föreställningar. Likaså på Göteborgsoperan så är det ju utsålt nu i ett helt år i rad. Men vilka är det som går på opera? Vilka är det som går på alla teater? Alla sorters. Alla kategorier. Ja, som har råd att betala 300 spänn per biljett i Göteborg. Ja.
Men det finns ju statistik, statistik som liksom visar att ju högre inkomst, desto fler av dem går på den här typen av evenemang. Men jag vet alltså att, att alla kategorier går på och ser på ballett. Om du ser till exempel i forna Sovjetunionen så var ju idrott och ballett, det var ju alltså någonting som alla kunde och gick på. Det var en folkkultur. Det var inte någonting märkvärdigt. Men håll med mig, Anneli, att både du och jag vill att den i så fall ska vara tillgänglig för alla människor. Ja, men du och tycker att den inte är det? Nej, det är den ju inte. Men nu måste jag få Ursäkta, jag måste få säga några gånger. Därför den är för dyrt med 300 spänn. En barnfamilj i Rinkeby har inte råd att, att lägga ut 1200 spänn om de är fyra. Om vi säger så här, hur många går på ballett varje år? Ungdomar behöver inte betala. En barnfamilj betalar inte 300 för ungdomar. Nej, men det är för dyrt. Så jag tycker att det ska vara mer pengar av statliga medel. Definitivt. Det är alldeles utmärkt. Vad säger Sida? Hur ska man få vanligt folk att gå på opera och ballett? Vad är vanligt folk för det första? Claes Åkesson. Ja, men nu jag tänker framförallt på arbetare. Jag tänker på någon som inte har hög inkomst. Den som nämner ordet finkultur, den underskattar den som ska lyssna. Och du underskattar konsten med att säga, nu ska ni få finkultur. Ja, men det pratas ju så. Vad är det? Ja, men det är fel. Vilka pratar? Det är den klassiska musiken, det är den stora konsten. Det är det allting handlar om, Claes. Inte någon finkultur. Det är ett vidrigt ord, det är ett hedande ord som inte säger någonting om konsten. Sen, en sak till. Det är ju tråkigt faktiskt att den största delen av alla människor hör inte på den klassiska musiken. Tyvärr, utan det är skräpet som folk lyssnar på. Och det kan man inte ändra på, tror jag. Vad det kan vara, vad det är för orsak, det vet jag inte. Det är ett enormt utbud idag utav allting. Du ser har video, du har film, du har radio, du har tv. Otroligt. Men folk hör det inte, Claes. Nej, men varför Anneli lockar Dallas, Tre Kronor, Rederiet, Hollywoodfilmer och inte? Varför går bara 4% i Sverige på ballett varje år? Därför att 4%, därför att vi har ett operahus. Vi har alltså, skulle det vara på flera ställen? När jag är ute och reser i landet och till exempel går på skolor och gör föreställningar i landet, så är det alltid mycket folk och folk frågar, kan ni inte komma hit oftare? Det där problemet är, vi ska ut i landet mera. Vi ska ut till folket mera. Jag tycker du gör begreppet lite snävt. Den här förlåt mig. Jag går gärna på operan, jag älskar ballett. Men faktum är att det är ute i landet, ute i, som du var inne på där, ute i byarna, jag själv sett, jag själv deltar, så förekommer det verksamhet på amatöristisk och halvamatöristisk nivå. Både med musik, med teater, med klassisk musik, med folkmusik. I varenda jädra liten by så pågår detta. Detta är 08 problematik helt också drar upp. Bra. Men ska vi göra så här, Siv, Sven, Anneli, att vi kollar på tre herrar som på något sätt har gjort hela det här begreppet, förlåt, finkultur brett. Det handlar om Domingo, Pavarotti och Carrera. Ska vi kolla lite på det? Nej, absolut inte. Jag menar, hur många tusen det var. Det var fantastiskt. Och du ser vilket intresse det finns. Ja. Det är bara det att det måste ju komma ut. Ja. TV skulle visa mera. Media skulle vara mera. Och du. Men här sjunger de. Här sjunger de. Ska jag väl också säga. Alltså, Stockholmsoperan till exempel. TV sänder aldrig någonting från Stockholmsoperan. Aldrig. Det är 10 år sedan den senaste TV-sändningen var. Och det är skandal. Här sjunger alltså de här tre tenorerna. De sjunger Dryckesvisan, Ulla Traviata och Verdi. Varför lyckas de få det hela brett? Varför tycker vanligt folk om de här? Därför att de har en chans. Men det är ju ett stort jippo det här också. Och de får en chans att de bjuds på det här. Det är en uppmatchning som är oerhörd. Det är ju en marknadsföring innan det här sänds. Men vilken kvinna! Men det är ju det. Det är ju det handlar om också. Men annars är det ju en bra PR för operakonsten, Men Sverige skulle också sända den typen utav galor mer. Men hör du, Sverige, Sven, varsågod, i allting så in i helvete bra.
Så måste jag säga då för min stora del. Stora konsten är... Ja, men lugna lite. Är lugna lite nu. Jag är lugn. På teatern, vet du. Ja. Så vill jag säga oförbehållsamt att vi har inte lyckats med det vi ville. Och det beror inte alls på att vi gör för svåra grejer eller att vi är för märkvärdiga och sånt. Men vi har inte lyckats hitta de kanalerna, de vägarna för att nå en mer så att säga bred publik. Nej, det är och så. Det är vårt fel. Vi måste ju för jävla tyst med det nu. Vi måste ju anstränga sig själv också. Ja, jo men ansvaret ligger hos oss. Inse att ansvaret ligger hos oss. Jo, men det ligger också i media och TV, det ligger i tidningar. Det ligger i inte skylla ifrån. Nej, men vi ska inte skylla ifrån. Ja, men delvis. Men det är ju på något sätt så. Siffrorna talar sig. Folk ska väl anstränga sig också lite grann själv. Ja, jo. Ska Claes få säga något? Tycker du det? Han behöver inte säga något. Nej, men det är det jag vill komma till. Nu börjar ni vara med på rätt nivå. För det är ju så att siffrorna talar om att ju högre inkomst eller utbildning, desto mer går man på teater. Nej, det är det inte. Det är inte det. Det är ju inte det. Du, Claes, det är också det att det är operahusen, de stora, de finns ju runt i städerna. Och i städerna är ju då universitet och så vidare. Jag menar, det är inte så konstigt. Det är inte så konstigt det där alls. Men att antalet besök, till exempel vid de samhällsfinansierade teatrarna, har sjunkit sedan mitten av 70-talet. Vad ska man göra åt det, Sven? En grej är nu för närvarande. Det är faktiskt så. För närvarande är en grej så här. Att vi som jobbar i det här yrket är fruktansvärt utsatta. Vår verksamhet ifrågasätts hela tiden. Ska man subventionera detta med mycket pengar? Från höger har vi hela tiden att lägg ner Stadsteatern, den ska bära sina egna kostnader. Om vi skulle bära våra egna kostnader så skulle priserna gå upp till 600-700, skulle gå upp till ännu mera på Operan. Det är självklart att vi i ett litet land måste kunna erbjuda en kultur som inte kostar så jättemycket. Va? Men vi är hela tiden utsatta. Då blir vi rädda. Då blir vi försvarsberedda. Och då blir vi inte som vi var på 70-talet. Säga vad man vill. Ändå öppna och chansa försöka något nytt. Va? Mm. Vi har stelnat alltså. Och det är inte bara vårt fel utan det är offensiven. Får jag fråga Anneli. Jag är värdelös på ballett. Vad synd för dig. Jag förstår att du tycker det. Många har förmodligen samma upplevelse av ballett som jag har. De kan inte speciellt bra. Har du sett någon ballett? Ja, jag har sett Svansjön på TV. Ja, du vet, på sån här... TV? Men har du sett någonting på... Jag var på cirkus för 8 år sedan. Det var någon sån här highlights. Om man ska lära sig ballett, ge tips. Vad börjar man med? Du kan börja med någonting så lite lättillgängligt. Till exempel Svansjön. Nötknäpparen Törnrosa. Eller Romeo och Julia, Manon. Fröken Julie som har drama. Du behöver inte kunna någonting för att se ballett. Du kan njuta. Du kan njuta av vacker musik, av ofta vackra människor på scenen och vacker dekor. Du kan sitta där och låta dig beröras. Vad tror du om framtiden när det gäller att få mer folk? Mer folk, jag säger återigen, vanligt folk. Vi måste alla hjälpas åt. Vi måste få ut, så att säga, konsten i landet. Det är oerhört viktigt. Vad kommer du att göra? Nej, du får hjälpa till. Ja. Ha lite ballettinslag här varje. Varsågod. TV ska sända ner från teatrarna. De sänder ju ingenting utan bara köper in utifrån allting. Ofta ganska medelmåttliga sångare som alltid är TV-sänder före Stockholmsoperans föreställningar. Det är alltid så markant och det är skandal tycker jag. Och sen så tycker jag att folk ska anstränga sig också ganska mycket själv att gå och lyssna till musiken. Eller till teatern som man har. Att inte bara ha allting serverat. Ja. Det är bara någon måtta på det. Det är grejer på gång här bakom. Det är nämligen dags för musik. Siw Wennberg, Sven Wollter, Anneli Lanko. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Om en stund så kommer jag träffa Ulf Larsson, ni vet han från Söndagsöppet. Ni möter Kungens kusin och alla de andra som skriver om det som ni alla läser om i veckotidningarna varje vecka, nämligen skvaller. Det kommer bli mycket intressant. Men allra först så handlar det om Carola! Yeah.
visa vägen nu. Utan att jag saknar en minut är vad jag älskar av din tid. Utan att du vaknar en sekund. Oh, oh. Och jag finns där i ditt liv. Jag hör en röst som ger mig tröst i säker hand. Tack så mycket, säger vi till Carola. Carola som kommer tillbaka senare i programmet. Och nu ska ni få träffa en man som har rätt många smeknamn faktiskt. Han har kallats för Tvålen, Svängdörren, Korsdraget, Schweizerosten, med mera. Ni har definitivt sett honom många gånger. Välkommen hit, Uffe Larsson. Tack. Var kommer alla smeknamn ifrån? Jo, de kommer ifrån min tid när jag spelade fotboll. Du var målvakt alltså? Jag var målvakt, ja. Jag var målvakt och vi förlorade med 18-0 och sådär. 22-1 och sådär. Nej, men då, jag var inte så bra. Ibland var jag bra, men ibland var jag dålig. Så då fick jag äta Svängdörren, Korsdraget eller... Ja, är du förkyld? Nej, det är som Korsdrag där nere. Vilket lag var det? Vigbyholms IK. Okay. Jag stod i mål från C-pojkarna upp till A-laget faktiskt. Jag gick på matcher i A-laget, men när jag skulle göra debut i A-laget, då var jag så nervös. Jag gick och la mig på balkongen för att jag skulle bli förkyld. För att slippa stå, men jag vaknade jättepigg så jag fick stå. Men det gick bra i alla fall. Ja, det gick bra då. Mm. Du, Ulf, man brukar tala om den här, när man talar om komiker, brukar man lägga in den här bilden, den gråtande clownen. Ja. Är det en bild som stämmer in på dig? Ja. Kanske inte så mycket, men alltså det är ju så här att det roligaste jag vet är ju att jobba, va. Jag tycker det är så skojigt att spela teater och hålla på med tv och så. Och sen då så kan det ju vara då när man inte får jobba, då kan det ju bli, i vissa situationer kan det bli så att man, i och med att jobba är det roligaste man vet, så när man är ledig så blir det inte så roligt. Och då kanske man gråter lite bakom masken så där, men jag tror ändå att det är en rätt, det är en rätt stor klyscha där, för att många som är etablerade komiker och så, skådespelare sådär som jobbar har ofta så mycket att göra på dagarna ändå, så att man hinner aldrig gråta. du har skrivit en bok som kommer ut i vår, en självbiografisk bok där du, ja. Det, som inte bara är rolig utan berättar om rätt allvarliga saker. Ja,
det gör den. Ja, du ser, du ler ändå. Ja, den gör det. Jo, alltså det har ju, det var nämligen så här att för många år sedan så, 1987, så blev jag intervjuad av en journalist på Aftonbladet som ställde vanliga frågor, så jag mådde och såna här saker. Och så till slut så säger han så här: jag har hört att du krökar väldigt mycket, sa han. Va? Så jag. Ja, jag har hört att du krökar väldigt mycket, sa han. Va? Ja, va? Så jag. Nej, nej då, men... Och då tänkte jag så här att då hade det här ryktet spridit sig, va? Att jag drack väldigt mycket. Och då så tänkte jag så här: hur ska jag göra nu? Ska jag säga ja eller ska jag säga nej? Men då tänkte jag, om jag säger nej, då ljuger jag ännu en gång och försöker lögna bort det igen, va? Så då sa jag, ja, så här, det stämmer. Och sen så fick jag, efter intervjun så ringde jag till honom och sa, jag måste få läsa vad du har skrivit, va? Och så stod det då så här mycket om spriten och allt det där. Men jag tänkte, nej, va? Jag står för det. Så att sen rullar det igång och sen skulle alla veckotidningar höra av, så vill jag intervju och så här, och så slut. Jo, förresten, jag har en fråga till. Hur är det med spriten nu då egentligen? Så, här. Ja. Så att jag fick älta det där rätt mycket. Och så, men nu kommer en bok i vår. Men om jag ställer en rak fråga, hur djupt ner i skiten var du? Jag tillhörde ju inte A-laget, så jag låg på parkbänkarna och pissade på mig, om jag säger så, va? Men det är en typ av alkoholism, alltså, som är väldigt långt gången, va? Men jag var rätt långt ner, om man säger så. Jag var på bottenvåningen någonstans, eller nere i katakomberna. Hur mycket drack du till exempel? Ja, när jag var inne i en period då, för jag drack ju perioder då. Så då kunde jag till exempel fem, sex flaskor vin en dag så där. Och sen, då visste jag ju det att, för man, det är så när man är inne i en period, va? Då är det så att då kollar man först att man har så mycket som man klarar sig den dagen. Mm. Sen går man och sover lite grann. Men sen när man går upp på morgonen så tänker jag får inte bli nykter nu, för helvete. Nu måste jag ju fortsätta vara full och glad. Och då fortsätter man dricka även om klockan är 4 på morgonen. Så att jag hade väl laddat för en hel kompani hemma igen. Så att det var. Men i snitt så kan det bli 6-7 flaskor om dagen. Vin alltså. Och så lite stark sprit och det slank ner lite glykol. Och, nej, det gjorde inte, men, nej, men det var så mycket i alla fall. Ja. Ska vi göra så, för att vi kollar på en grej som du har gjort tidigare på slutet av 80-talet. Just när jag kan, om jag har rätt nu, när det höll på att vända lite. Ja, jättekul. Kolla på det, får vi se. Ja. Jo, det är så här att jag hittar några plexiglasskivor ute vid sidan och då kom jag på det att man kan göra en del roliga grejer med hjälp av plexiglasskivor. Så jag tänkte be att få presentera några imitationer med hjälp av plexiglasskivor. Först, en kille som har blivit instängd i en tvättmaskin. Hallå? Hallå, skulle du kunna släppa ut mig? Nej, men sätt inte på den! För mycket tvättmedel! Ja. 3 kronors tränare Curry Lindström. Kämpa, grabbar! Dolly Parton. Dolly Parton 10 år. Mors Dayan. Morsan Dayan. Harry Belafonte. Vi i femman. Nej, men säg det du då. Nej, men säg det du. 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 Arg gubbe i folkvagn. Sigvard Marjasin i folkvagn! Ja, jättebra. Varma applåder till Ulf Larsson. Det här var alltså ungefär under den perioden när vänner säger vad de skrattar. Ja. Det måste kännas underbart. Ja, underbart. Ja. Ja. Ja, alltså 87 hade vi premiär och då höll jag fortfarande på att forska i alkohol. Men då hade jag i alla fall bestämt det någonstans att jag skulle sluta. Så att när det här spelades in, då hade jag väl varit helnykter i ett par månader i alla fall. Så att det här var väl, det var precis när det hade vänt då. Mm. Ursäkta att jag frågar med tanke på det vi har sett, men var du full på scenen någon gång? Aldrig. Jag har spelat full här i Orsa. Men jag har aldrig uppträtt berusad, aldrig. Det har jag aldrig gjort. Jag har varit bakis någon gång på repetitioner och sådär. Och kanske någon gång spelat lite bakis och så. Men det är tillräckligt. Men jag har aldrig varit full på scen. Aldrig. Men du, alltså skådis... Men nu är jag jättebra. Ja. Nej, förlåt. Ja. Vad kommer det så att du vill berätta det här nu? Jo, därför att jag känner så här att... dels så vill jag göra ett bokslut själv, va? För att det har ju varit en kamp det här att bli nykter. Att sluta dricka är ju inte något... större problem. Det är ju bara att sluta dricka. Men sen ska man hålla sig nykter också och det kan vara ett problem. Och jag tror att
Att jag kan hjälpa, kanske hjälpa, i och med att jag är så kallad offentlig person då, så kan jag kanske hjälpa några människor med att skriva den här boken. Va? Och det, för det är en handbok för fyllerister och för sådana som känner alkisar och sådana som lever med alkisar och sådana som jobbar med alkisar och sådana som är alkisar. De kan läsa den här boken och säga, ja men precis så här är det, jag känner igen det va. Mm. Och sen så kände jag att jag ville skriva av mig också. Och sen så tänkte jag att någon gång så måste jag ju sluta prata om det här. För jag kan ju inte bara figurera i press och sånt liksom som en gammal alkis. Och så tänker jag på jobbet men också. Men är du rädd för återfall? Nej, det är jag inte. Har du fått något? Aldrig. Ja, jo, alltså jag hade varit, jo en gång så, då hade jag en endagars faktiskt, men då var jag förbannad, så då drack jag faktiskt. Men det är 7 år nu så har jag varit helvit, jag kommer aldrig få ett återfall, aldrig. Nej. Aldrig, jag vet det, för att jag har lärt mig så mycket och jag har sånt enormt självförtroende när det gäller det där. Och jag skulle svika mig själv och svika så många om jag överhuvudtaget skulle tänka tanken va. Så jag har lärt mig att leva utan alkohol och det är skitskoj att leva utan alkohol, det är jätteroligt, Nej. Jag har mycket roligare. Nej, det kanske inte gör. Jo, det har jag. Jo, det har jag. Ja, men det är så. Alltså. Men allvarligt talat, Claes. Mm. Alltså man lär sig leva utan det. Man tror att man blir tråkig. Man tror att, liksom att kompisen kommer av sig. Man tror liksom att allt sånt där. Va? Mm. Man tror liksom att det är döden inte dricka sprit. Men liksom det är jordens kick att vakna på morgonen och känna sig hel och ren och fresh. Och klar i knoppen och gå upp. Liksom och, hur ska jag jobba? Och inte som det var förut. Då, att liksom gå upp och liksom tänka... Klockan är 7, fan, jag hinner till 7-11 nu, 2 folköl och såna här grejer. Liksom att, den tanken, den är, det är allt det där är borta. Okej. De som är i samma situation som du var nu då, de som sitter framför tvn, ser det här. Mm. Råd? Om man ska erkänna för sig själv först att man har problem. Det är det viktigaste steget. När man har erkänt för sig själv att man har problem så behöver man inte kasta sig på telefon och ringa runt sina kompisar och säga, jag har problem. Utan man kan göra så att när nästa tillfälle är liksom till fest eller någonting de ska bjuda så säger nej tack, jag har lagt av. Och är de då så jävla dumma så de frågar, och inte känner till det här problemet va? Så de frågar, varför då? Liksom, nej det är så här att jag har problem med alkoholen, jag vill inte. Man måste erkänna för sig själv. Sen måste man erkänna för andra va. Och sen är det viktigaste av allting, man är inte en sämre människa. Utan man är lika bra människa som alla andra som dricker va. Så det finns ingenting att skämmas för, det är en allergi som går att bota på något sätt. Det gör det, så det är bara att kämpa på. Okej, det får bli sista ordet. Tack så mycket Ulf Larsson för att du kom. Tack så mycket. Ja, vad är det som har hänt med det svenska skvallret egentligen? Helt plötsligt så verkar på något sätt det mesta vara accepterat. Det skrivs böcker, det skrivs artiklar om hur viktigt det är att skvallra, hur viktigt det är att snacka skit. Och man kan fråga sig vad nu detta beror på. Ni ska få träffa Sveriges skvallerelit just nu. Det är de som skriver om drottning Silvia, om Jannike, om Agneta Fältskog och om alla kärlekskaruseller i kändisvärlden, med mera, med mera. Det är dags att säga välkommen in till 3 personer, nämligen Sten Hedman, Hans Shimoda och kungens kusin, Monica Bonde. Sten, har du några bra skvaller på gång? Ja, alltid. Ja, vadå? Jag tänkte fråga dig en sak. Tack så bra. Ska vi ta det sen? Finns det några önskeskvaller? Har du några absolut önskeskvaller, Monica? Ja, men det vill jag inte berätta just nu kanske. Varför inte det? Det är lite svårt, tycker jag. Vad är bra skvaller då? Bra skvaller? Det är en bra romans, en bra skilsmässa, en bra förlossning. Bra förlossning. Kungens kusin. Ja. Men jag har en egen identitet. Jag avskyr det. Jag bara skojar. Okay. Jo, en bra skvaller tycker jag är dialog. En kombination av flera människor och gärna ett lyckligt slut. Det tror jag är viktigt. Jag tycker att egentligen så är negativt skvaller tråkigt. Skvaller ska vara positivt i grunden.
Jo, men man säljer ju väldigt bra på, ja, på en riktigt smaskig skandal egentligen. Jo, men det kan vara, det kan finnas en positiv, ett positivt slut i, ja, ja, i änden, ja, så att säga. Men vad, Hans, jag sa här inledningsvis, ja, att skvaller har blivit något som blivit mer accepterat. Är det bra? Ja, det tycker jag absolut. Blir det inte tråkigare då för er? Men ska det inte vara, nej, någonstans vara lite farligt och lite förbjudet? Ja, då kan vi höja ribban lite. Hetsa lite mer. Men om skvaller blir helt rumsrent, Sten? Ja. Det är ingen större fara. Skvallret är en evig företeelse. Den har funnits sedan de gamla kyrkbänkarna, utan, du vet, på kyrkbackarna. Det var ju så skvallret på något sätt föddes, långt innan tidningarna fanns. Och tidningarna skrev om det här. Sen har det blivit... det har blivit mer skvaller i fler typer av tidningar. Skvallret har etablerats i andra tidningar på ett sätt. Ja, inte minst kvällstidningar. Nej, just det. Förr var vi lite ensamma i våra tidningar, i vår bransch, alltså i vår nisch. Men nu så är ju kvällstidningarna på hugget verkligen. De är duktiga. När ni jobbar, Monica, hur går ni tillväga då? Hur ser en vanlig arbetsdag ut för Monica Bonde? Ja, jag... gör ju inte reportage på kändisar och den typen av skvaller, utan jag har mina då ekosidor, och det är alltså festsidor. Och jag bevakar då premiärer och andra tillställningar. Och det är alltid glada och trevliga sidor. Så jag stöter mig aldrig med folk egentligen. För de är... Du har inga fiender? Inte vad jag vet. Men det är naturligtvis, jag träffar enormt mycket människor som då berättar saker för mig. Som jag då kanske kan tipsa. Just som man ser någon som är ute med någon som kanske inte ska vara ute med den eller så. Var kommer de tipsen ifrån? Folk ringer, man ser ju själv. Vilka regler går ni efter då? Vi har inga regler. Det tycker jag man ska säga. Ni kan inte ana hur folk ringer och berättar. Får jag höra den regeln ni använder? Ja, det kan jag tala om. Det finns en regel att det ska vara... sant. Och att det ska vara att vi måste kontrollera först. Okej, okay. Hur kollar du den sanningsregeln? Det kan man göra. Vi kan ta som ett exempel att en person ringde och sa att jag har hört att Agneta Fältskog ska flytta från Sverige. Jaha, vadå? Jo, hon har köpt 2 hundar nu och har begärt att de ska exporteras. Alltså exporttillstånd. Ja, då tog vi reda på var hundarna hade köpts. Vi kollade. Det visade sig att det var Ann-Frid Lyngstad som hade köpt 2 hundar. Hon är ju bosatt i Schweiz. Men anledningen att jag frågar Sten är naturligtvis, ja, eftersom, jag får ursäkta mig, att jag hamnat, liksom råkat ut i samma situation. Det var inte speciellt länge sedan det fanns löpsedlar på Svensk Damtidning. Jag och Kristin Kaspersson, Claes Åkesson, Kristin Kaspersson, Vintern, Kärlekspar. Och det finns ingen som helst sanning i det. Hur kan det komma på löp på första sidor? Ja, jag gjorde inte det reportaget och känner inte till det egentligen. Ja, men det är väl någon som har sett det ute. Det är väl någon... Det är den sanningsregeln som man använder alltså? Ja. Okej. Men får jag säga, det är väl inget... jag menar, du är ju snygg och hon är ju snygg och det är väldigt bra. Trevligt par kan man ju säga. Jo, visst. Jo. Snälla någon. Jo. Det är en bra regel. Men varför är det kul att vara skvallerskribent, Hans? Ja, man får vara nyfiken på jobbet. Det händer grejer hela tiden. Du anar inte vad vi vet. Nej. Det är härligt. Ja, du är ju kusin till kungen. Vad kan du berätta? Men jag har ju en hederskod att inte berätta om... först och främst de man känner och nära släktingar och sånt. Och där tycker jag det är jättetråkigt när det gäller kanske kungafamiljen. För att... De har inte valt att bli, eller barnen framförallt, de har inte valt att bli offentliga personer. Medan många av våra då andra kändisar, de har ju faktiskt, de kanske har velat bli popartister och rider på den vågen. Har du skett när det gäller kungahuset på något sätt en vulgarisering av hur man rapporterar för kungahuset? Ja, jag tycker det. Du tycker det? Jag tycker att det har hårdnat, ja, lite grann. Och men... inte minst nu det här med... Prins Carl Philip. Ja, men har inte det att göra lite med att kungabarnen har växt upp och blivit så att säga intressanta företeelser? Kungafamiljen är ju ändå en, vad ska vi kalla det för, på sitt sätt en allmän egendom. Alltså, de tillhör svenska folket och folk vill veta lite om
Ja, men de ska skyddas också. Vi säger så här nu. Ja. Om du fick reda på att kungen, ursäkta mig Monica, vänsterprasslar med Lotta Engberg. Mm. Skulle du skriva det då? Om du det skulle du inte göra. Nej, det skulle jag aldrig gå för verifierat heller. Så om någon ringde och sa att Martin Dahlin hånglade med Thomas Brolin på Café Opera. Ja, ja. Ja, då skulle vi närma oss. Ja. Hur skulle du skriva det? Ja, jag vet inte om jag skulle skriva det, men jag skulle nog bli jävligt frestad. Men nej, mamma, kanske, vi skriver ju inte allting, men vi berättar ju för varandra. Det är ju väldigt pikant allt som man kan berätta liksom, så här, runt omkring. Men du sa tidigare här att vi skriver mer om kungahuset, och på då kan man ju då någonstans säga att vi går mot en vulgarisering. Kommer vi att få uppleva ännu mer sånt? Kommer vi gå ännu längre i kungahuset? Kommer vi gå ännu mer mot, som journalisterna behandlar sådant här i England? Jag tror absolut inte. Jag tror att precis som all annan nyhetsförmedling så har rapporteringen blivit mycket, ribban har höjts i samhället idag. Man skriver om människor på ett annat sätt. Det gäller nyhetsjournalister, det gäller kulturjournalister, det gäller kändisskriverier. Det har alltså blivit en tuffare ton, även i televisionen. Mm. Observera det. Jag menar, i dagens talkshows i svenska tv-kanaler hade det varit en omöjlighet för 10-15 år sedan. Men ni märker hur tuffa jag har varit mot er. Right. Ja. Men det finns kollegor till dig i branschen där det dricks sprit och där det görs underliga tävlingar med naturbehov. Och, ja, du vet. Det är ganska tuffa tag även där. Och det innebär att det har blivit samhället överhuvudtaget har blivit tuffare. Mediasamhället har blivit tuffare. Vi får se hur det blir. På gott eller ont. Ja. Sten, Hans, Monica, tack så mycket för att ni kom hit till programmet. Har ni några frågor till mig så kan vi ta dem efter programmet. Tack så mycket. Och tack alla ni där hemma. Vi kommer att ses nästa vecka igen på fredag 9:05 i fyran. Ha det bra, hej då. Carola. Ingenting.
nästa fredag, men väl fredagen därpå. Förut såg jag ingenting.